Visste du att finnarna är ett intelligent folk? De har rätt få Nobelpristagare, om jag säger så. Finnarna har en del goda idéer, bra företag och startups. Jo, men det är inte tillräckligt. Det behövs pengar också. Och finansiering. Precis. Det är därför de använder svenska pengar. Ja, det började med bastun. Och sen var det jultomten. Och nu är det kronan. Fy fan. Svea Ekonomi on osa ruotsalaista Svea-rahoituslaitosta, jonka rahat ovat käytettävissä yrityksesi menestykseen.